Då kör vi då. Semifinal 3, Vikalskoga Brynäs. Det står 2-0 i matcher till Brynäs i vita tröjor. Vikalskoga spelar i sina blå hemmaställ. Erik Larsson. Rätt svår passning. Den går faktiskt fram till Jesper Kokkonen. Kokkonen tar sig in och skjuter utanför. Ja. Tränaren där för Tyler Keller försöker bryta in där också. Få till ett avslut. Pucken ut för Kopacka som gör 1-0 Brynäs. Jack Kopacka. Det är 1-0 Brynäs bekräftat. Och här är Jakob Blomqvist i pucken. Ner för Oskar Kvist inne framför mål. Kommer Kvist till det där och det är jätterädd i Helgenspel. Pucken ligger löst. Den här är i mål. Från Sima. Här är det inget mål. Det är inget mål. Det är bortdömt. Ja, men det ska ringas på det. Bertil som petar den i mål. Då lyssnar vi till vad de har att säga. Om det är 2-0 Brynäs eller 1-0 Brynäs. Ja, det är intressant att se. Om vi ser på det där. Men utanför. Här får Svensson en ny chans. Filip Svensson över till det här skottet från Lyckåsen. Och det är kvitterat 1-1. Vunnen teckning igen från Karlskoga. Henrik Larsson igen då till Plato. Där sitter 2-1 Karlskoga. Bertilsson. Gräva ut den där till skottläge för Kinnman som sätter 2-2. Alldeles strax, vi är i en förlängning. Det kan vi bekräfta där. Det är sadden som gäller. Första målet avgör mellan Brynäs och Vikalskoga här. Avvaktande utvisning gäller. Ja, han kan behålla den i zonen. 6-5. 6-5 spel här. Milosevic lägger ner den för skott för Albin Eriksson som avgör. Det är 3-2 Karlskoga.